Okej, eftersom det då är riktig vargavinter i år, ja. Dennis, så måste vi då alltså välja vilka utav de här skorna som vi skulle vilja ha helt enkelt och pulsa runt i snön. Vad säger du? Instinktivt skulle jag välja färg. Jag skulle lätt gå på skoterkängor och jag vet ju att det här är svensk design så att det vill man gärna stödja. Ja, men då tar jag också dem helt enkelt. Helt rätt val i vinter. Hej, Jenny Persson här och Filippa Rodin. Vi har blivit omnämnda att välja några av de här skorna och vi har valt. Jag är lite kluvna, men jag väljer nog att köpa på Moonboots. Ja, för jag är faktiskt en skotertjej från början, men vi väljer alltid Moonboots. Hej, Roy Fares heter jag. Och här står jag då med en bild på Moonboots och skotertjänger. Och nu när det är sådär 20 minusgrader ute, vad hade jag valt om jag fick välja ett par? Jag hade nog faktiskt tagit Moonbootsen just för att de är happy. Det är rätt så grått och tråkigt ute. Härligt med lite färg. Och sen ser de lite så här härliga, går runt och plufsar runt i dem. Och lite småmysiga. Så Moonboots. Jag heter Amanda Fondell och detta är... Jag heter Matilda Fondell. Vi ska välja de här, mellan de här stövlarna vi ser på bilden, vilka vi tycker är snyggast då. Vad heter de? Och det är Moonboots vs skoterkängor. Vad tycker du, Matilda? Jag hade nog gått på lite färg tror jag. Jag tror jag hade gått på den regnbågsfärgade moonbootsen för att det behövs lite färg i vintermörket. Ja, jag tycker nu också det för att jag gillar inte riktigt röd och svart. Vilket de andra bootsen är. Så regnbågsfärger tycker vi om. Ebba Busch Thor heter jag och skulle jag få vara tvungen att välja mellan Moonboots och de här gamla svenska skoterkängorna så skulle jag nog ändå välja skoterkängorna alla dagar i veckan. Jag bor långt ute i skogen och kommer inte bonden och plogar så kommer jag inte ut då. Då behöver en lady like me även skoterkängor. Ja, jag heter ju Eva Röse och jag ska berätta för er här nu vilka vinterkängor man ska välja. Jag har fått en fråga och nu ska jag svara på den. Här ser ni Moonboots, old style, och så ser ni den gamla sköna Scooty, 80-talsklassiker. Och självklart så väljer vi Scooty. Och det beror bland annat på att Moonboots känns lite passé. Man tycker att det är kul med retro, men det har liksom redan passerat retro med Moonboots. Scooty är inte lika vanligt. Dessutom tål de slask mycket bättre. Så ni kan alltså hasa runt i städerna utan att bli blöta av era vackra tassar. Stenhårda skulle jag säga.